I Finland anser nästan 40% av finlandssvenskarna nu att den obligatoriska svenskan i de finskspråkiga skolorna kunde slopas eftersom den väcker så starka aggressioner. Det här framgår av en enkät som Institutet för finlandssvensk samhällsforskning har gjort för Svenska Yles nyheter. I enkäten ställs frågan om det vore bättre för språkfreden att avstå från den obligatoriska skolsvenskan. Av de som svarat säger 46% nej och 39% ja, medan 15% inte kan ta ställning. Forskaren Kjell Herberts vid Åbo Akademi anser att enkäten visar på ett klart trendbrott i svensk Finland. Efter alla diskussioner om den obligatoriska svenskan är finlandssvenskarna idag mera kluvna än tidigare och allt fler upplever att den ger badwill. De upprivande debatter vi har haft och med ett försämrat språkklimat så är det allt fler som börjar överväga. Är det för mycket badwill för svensk Finland att vi försöker, och för finlandssvenskan att vi försöker hålla fast vid den obligatoriska svenskan? Så jag tror att här sker en skiljelinje idag i svensk Finland. Allt fler tycker att det är ett ganska högt pris för språkfreden och för attityderna gentemot oss finlandssvenskar att vi håller kvar svenskan i den finska skolan. Så här tror jag att det sker, vi har ett trendbrott, och frågan är då om också våra politiker vågar eller vill tumma på detta. Herberts, som har sammanställt enkäten för Svenska Yle, noterar att man i tvåspråkiga och finskdominerade regioner är mera villig att avstå från skolsvenskan än i svenskdominerade regioner. Män är mer benägna än kvinnor att slopa svenskan. Enligt enkäten tror 55% av finlandssvenskarna att Finland kan förbli tvåspråkigt, även om den obligatoriska skolsvenskan slopas. Drygt 30% är av motsatt åsikt, medan 14% inte tar ställning.